morgon på er. Ni undrar säkert varför jag är uppe så tidigt. Jo, jag ska in till Karlskoga. Och göra lite saker. Så att, jag tar upp det när jag kommer hem vad jag har gjort. Men ni ska få följa med mig idag i alla fall. Och se vad jag gör. Kan ni gärna lista ut vad jag gör. Så vi hörs när jag går till, när jag har satt mig på bussen. För att jag måste göra lite saker innan dess. Vi hörs då. Du går ju under den där tunneln där borta. Ja, sen ska man dit och sen fortsätter man förbi tandläkaren tror jag det var. Men du ska ju gå där. Ja, där. Det är lite rolig. Jag behöver nog få kaffe sen. Jag tror att Pig ska pinna till eller? Ni kanske undrar vart jag är på väg någonstans. Till Operon Studio. Första gången i mitt liv. Det är det faktiskt. Heter den? Första gången i mitt liv är det på. Någon gång måste det ju hända. Jag kommer inte filma länge för jag ska spara mitt batteri. Så att jag filmar lite där inne sen. Ja. Ska vi se vart det går också. Ja. Jag måste köpa en ny powerbank för mina börjar ge sig. Måste jag. Ska vi se nu. Däråt. Det blir där. Ja, däråt. Det blir det. Men vänta lite. Hänger du inte med? Nej, men det går så fort bara. Vi hinner tror jag. Törre. Nu sitter vi och väntar tills han ska komma upp. Jesus. Vilken väg kommer han ner på? Han kommer under tunneln där så går han så kommer han ner trappan. Ja. Det blir alltid något kvar.
Jag kämpar med mitt självförsvar, vill ha mera av det där. Skulle du förklara dig, det blir lätt att man försvarar sig, allt det stora att förlora. Har ingen känslor kvar, tomheten förvrider tiden, eller kan sjunger i skin. Om en har varit dyg, då kanske jag kan bli mig själv igen. När lärkan sjunger sin sång, om vintern varit nog lång, bryr jag mig inte om vad du gjorde sen. När lärkan sjunger i skin, om vintern har varit dryg, då kanske jag kan bli mig själv igen. När lärkan sjunger sin sång, om vintern varit nog lång, bryr jag mig inte om vad du gjorde sen. Då är det dags att möta kärlek igen. Du är jävligt grym alltså. Men jag får bara, hörs den här så är det tyst inne. Just det. Jag förstår det, men det... Du är grym. Det märks att du har lyssnat mycket på det, för att du har blivit liksom verkligen... Jag lyssnar varje dag nästan. Ja. Då är vi klara. Vad tyckte du? Det var bra det. Nu går det ju så för bort. Nej, jag försöker kontrollera vart det går. Också. Lite omväxling än hemma i lilla stan. Ja. Hoppas vi kan göra det här fler gånger. Det gör vi. Det kommer vi nog göra. Bra. Sara är inte så van med det här, vet du. Nej. Jag hoppas att ni har tyckt om och se vart vi var någonstans. Nu ska vi se vart vi inte blir påkörda här. Ni får gärna likea den här videon. Så kanske vi gör fler när vi är där inne. Här var fint. Jajamän, lägg mig bara för att du står in. Ja, okej. Jag kommer ihåg hur man gjorde. Ni kan gärna gå in på Spotify. Jag har en ny låt som är på gång. Den kommer upp den 24 juli. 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 Men vi... Filma framåt. Nu ska vi till McDonald's och käka och då åker hem sen, va? Ja, vi ses sen. Mm. Man kan ju vara kvar en stund. Om det är så. Ja. Om du vill. Men jag ska ju vara på samma ställe hem sen ändå. Ja. Spelar ingen roll för mig. Nej, men jag bara frågar. Ajajaj. Annars kommer Björn och tjata om vara med Pokémon. Det behöver du inte med på. Du kom så jävla snabbt. Här. De gör ju det. Vi kommer tillbaka när vi har varit på när vi är på McDonald's. Ja, det är lite. Nu sitter vi på och väntar på stationen och väntar på bussen hem. Vi har handlat lite. Vi har handlat två pack linnen. Ja. Vi har köpt underkläder och bikini gjorde jag, så har man ett tag. Vi hörs när vi kommer hem. Ja. Till busstation. Till Sverige. Nej, hem till. Ja. Vi hörs sen. Har jag kommit hem.
Vi var i skogen en stund och jag köpte faktiskt en ny bikini faktiskt. Och tänkte faktiskt visa hur den såg, hur den vart. Den vart så här. Den är randig. Den är faktiskt skön. Sen vart det underdelen liksom. Men du ska inte med. Och den där ska inte vara samma. Ja. Och jävligt skönt material i den här. Så att ja, nöjd. Och sen köpte jag lite annat också. Som jag kanske inte behöver ta upp. Jag tog det tidigare idag. Och så ska den krångla. Så att det var det jag köpte. Det är varmt idag. Så jag funderar på. Så jag funderar på faktiskt att runda av. För idag, för jag orkar inte mer idag. Så att jag ska göra annat, som jag sa. Det ringde precis när jag skulle avsluta videon här. Men jag hoppas att ni har tyckt om och följt med mig idag på min lite annorlunda dag. Ni kanske har redan förstått vad jag håller på med. Så att kommentera och dela videon. Gör det bara. Gör det. Och dela videon och prenumerera på kanalen, så ses vi imorgon igen. Ja, då är vi på del 13. Och det är helt sjukt. Jag har hållit på så himla länge. Ni uppskattar det. Så jag hoppas jag kan fortsätta. Så ja. Likea videon. Jag vill ha mycket likes på den här videon. Vad du tycker. Så hörs vi imorgon. Då ska alla fortsätta där ute. Så ha det bäst nu.